UR Språkplay är ett språkstöd som är till för dig som vill träna på det svenska språket eller utveckla din kunskap i svenska. När du tittar på ett program från UR så förstärks avsnittet med en interaktiv undertext till ett av 18 valfria språk. Undertexten markeras upp i 3 olika färger kopplad till din kunskapsnivå. Gröna ord förväntas du redan kunna. Fokusera på att lära dig de gula orden. Det röda kan du vänta med. Och det stämmer rätt bra. För många månader Är det något ord som du inte förstår? Klicka då på ordet så stannar uppspelningen och du kan se översättningen till ditt valda språk. Börja med att registrera hur mycket svenska du kan. Välj sedan ditt modersmål eller ett annat språk som du känner att du behärskar. Nu kan du välja ett program som du vill se. När du klickar här får du möjlighet att spela upp programmet med pauser. 20 dagar. Då är det mörkt, även mitt på dagen. Men å andra Och med den här knappen får du automatiskt översättningar på svårare ord direkt. lyser solen dygnet runt, där under ett par veckor mitt på sommaren. Uppspelningshastigheten ser du här. Gör gärna språkövningar genom att klicka på den här ikonen. Lycka till med UR Språkplay!